Hej allihopa och välkomna till ytterligare video från mig, Lukas Gummesson. Vi har andra avsnittet utav El Tornado och vi har de två största fansen, nämligen de svenska mästarna, Örgryte IS. Vi har alltså Jimmy, den eviga bänkvärmaren, och han som faktiskt spelade i finalen, William. Välkomna grabbar. Tack. Tack så mycket. Hur känns det då? Vi är bara några dagar efter SM här nu. Ni har vunnit E-svenskan, var det väntat? Ja. Okej. Okay. Ja. Ja, okej. Okay. Nej, men det är bra att vi har självsöka grabbar. Vem vinner idag då? Jag ska inte ljuga, men jag är stor favorit. Det är jag. Ja. Ja, Jimmy får tro det, men jag tror jag vinner. Ja, nej, men det ska bli väldigt, väldigt kul att köra det här med er. För jag antar att ni kollade på förra veckans avsnitt. Vad tyckte ni? Det gjorde vi. Det var riktigt kul tycker jag. Tycker det var en pinsam insats av både Adam Svärd och Filip Sköld. Så jag tänker att jag ska se till att det blir bra idag. Vad var det som var pinsamt, Jimmy? Allt. Nej, men alltså, jag kommer inte ihåg exakt, men det var ju vissa fel som jag kände liksom, shit grabbar, alltså, har ni koll? Så att jag känner att vi höjer ribban lite idag. Jag förväntade mig att jag skulle få någon riktig så här, slö motståndare, så typ FIFA-kong eller Kung Flamma 9. Men nu har jag faktiskt kvalificerad motståndare då, så att, det är kul att det blir en titelmatch direkt i match 2 här. Och där, jag ser väldigt, väldigt mycket fram emot den här matchen. Och innan vi hoppar in i videon tycker ni ska lämna like på det här och inte heller glömma att subscriba för mycket, mycket mer sånt här i framtiden. Och ska jag bara ta fram mitt frågehäfte här grabbar. Och så kör vi. Har ni ett block redo att skriva? Jag har fyra papper. Det räcker. Du har fyra papper, det borde räcka, Och eftersom att du har färre papper än vad William har, hoppas jag. Ja, det har han. Så tänker jag att Jimmy, du kan få börja när vi kör uppvärmningen. Och uppvärmningen funkar precis som den gjorde förra veckan. Det kommer att vara två ämnen där jag kommer ställa tre frågor till er var, där man kan få två poäng per rätt svar i frågan. Alltså i varje fråga så kommer jag ställa två frågor. Ni vet vad det handlar om, eller hur grabbar? Ja, glasklart. Och Jimmy, du kan ju få börja välja. Och temana som jag har den här veckan är Footmas eller Ultimate Scream. Ja. Fan. Ultimate Scream då. Vill du börja eller ska William börja? Nej, låt William börja. Okej, okay. Och då är det så här då alltså William. Du kommer få 90 sekunder på dig att svara på det här. Och jag vill ha det nedskrivna svar. Så jag kommer läsa upp dem och sen kommer jag skicka dem till dig i vår Discord här. Och från och med att jag har skickat dem så startar de här 90 sekunderna. Förstår du? Underbart. Då börjar vi. Vad sa du att du vill ha, Jim? Jag vill ha Ultimate Scream. Och då får du alltså Footmas. Hur känner du kring det? Är det ditt ämne? Ja, jag känner att jag har bättre koll på Footmas än Ultimate Scream i alla fall. Så jag är ganska nöjd faktiskt. Ja, 2-6 poäng då. Då börjar vi då. Första frågan. Footmas introducerades under FIFA 17 och var mycket populär promo där spelarna valdes ut efter ett speciellt tema. Vad var det som de alla hade gemensamt? Vad var, alltså, var det för tema? Och vem var den högst ratade spelaren i Footmas på FIFA 17? Andra frågan. FIFA 18 fortsatte på samma sätt och det var verkligen backarnas år. En back med förflutet till Premier League var högst ratad det året och kunde ses som en tidig julafton. Vem var backen? Och nämn en spelare som kom på den riktiga julafton. Nej, inte julafton utan juldagen, den 25 alltså. Fråga 3. FIFA 19 kom att bli holländarnas år med en större tillgänglighet till ikoner och introduktion av bland annat Johan Cruyff. En holländare som släpptes i Footmas under FIFA 19. Vem var det? Och nämn en till holländsk ikon förutom Johan Cruyff som kom in i spelet från FIFA 19. De här 90 sekunderna startar nu och du får frågorna så där. Du får gärna tänka högt. Okej. Okay. Ska vi se. Det första har jag ganska bra koll på. Vad alla de gemensamt. Och vem är högst ratad FIFA 17? Jag spelar inte så mycket FIFA tidigt, men jag tror jag kan ha en gissning. FIFA 18 fortsätter på samma sätt, jag glömde backen, alltså en back med förflutet i Premier League. Och det är juldagen, inte julafton som jag skrivit. Nu har hälften av tiden gått. Oj, ja, jag får den är jag helt lost på faktiskt. FIFA 19 kommer att bli hållande och svår med större tillgänglighet till ikoner. En holländare som släpptes i Footmas under 19. Det tror jag har koll på. Och en holländsk ikon som gjorde inträde till FIFA 19. 20 sekunder, måste uppskriva svar.
Vi chansar på det. 10 sekunder. Fyra, tre, två, ett. Och där släpper vi pennan då, William. Mm. Bra jobbat. Då går vi in på första frågan då. Introducerades under FIFA 17. Vad var de som de hade gemensamt? Eller vad var det för tema? Vi kan börja. Jag för mig att det var efter tröjnummer. Det var efter tröjnummer, precis. Att då, dag 15 så släppte de någon för nummer 15. Där har en poäng. Och vem var den högst ratad under FIFA 17? Blankt. Ingen aning. Ingen aning. Jimmy, har du någon aning? Gissa på Modric. Det var faktiskt Modric. Så du har ju faktiskt helt rätt i. Andra frågan då, vilken back var det som var högst ratad då på FIFA 18 i Futmus? Och nämn en spelare som kom den 25. Båda de här är jag helt lost på faktiskt. Ingen koll. Jimmy, har du någon koll? En back med flutit i Premier League var högst ratad. Jag har jättedålig koll på FIFA 18, men jag får nämna en spelare som kom på verkliga julafton. Det är målvakt i alla fall, jag ser på Neuer. Nej, det var Boateng som var försvararen jag var ute efter, som var i Manchester City. Ja, just det. Och sen så har vi Berardi, Sokratis och Antonio Valencia som kom den 25. Som alla hade. Jag var inte ens nära, man tror. Nej, det var du inte, men det var kul. Du valde bra helt enkelt. En poäng hittills på 4 miljoner. Och tredje frågan då, den kände du lite mer säker på. Vilken holländare var det som släpptes i Futmus? Jag är lite mer säker. Jag har för mig att Van Dijk har haft ett Futmus-kort, men jag kan inte cykla. Det var under FIFA 18 som han hade det. På FIFA 19 så var det Van Aanholt som hade ett Futmus-kort. Ja, just det. Och sen har vi en holländsk ikon. Ja, jag bara drog till med något. Koeman ska jag. Koeman kom ju tyvärr till i året, till FIFA 20. De två holländarna som kom till förra året var Seedorf och Van Nistelrooy. Så en poäng av 6 möjliga. Det var lite mindre än jag hade tänkt, William. Ja, det är katastrofalt faktiskt. Det var... Bra start. Bra val. Bra start, bra start. Jimmy då, är du redo? Du känner dig väl nöjd nu såklart? Ja, men nu är jag dunder redo. Och då hoppar vi in då i Ultimate Scream. Yes. Fråga 1 då, samma sak. Ultimate Scream introducerades till FIFA 17. Det var många som höjde ögonbrynen för rumänsk jätte med förflutet i Manchester City. Vem var spelaren och vilken klubb var ni under FIFA 17? Fråga 2. FIFA 18 introducerade för första gången två bröder som samtidigt fick Ultimate Scream. Vad är deras efternamn? Och nämn en till spelare från samma nation som fick ett Ultimate Scream-kort på FIFA 18. Fråga 3. FIFA 19 såg till att ändra hela systemet där korten hade en effekt hela tiden istället bara för bara under en fullmåne. En som långt det var ifrån var den mest använda under FIFA 19 var Marco Verratti, som dock fick ett Scream-kort. Vilken klubb anslöt han till PSG från? Och vem var tränaren i PSG när Marco Verratti kom dit? Och tiden börjar nu. Du har frågorna där. Får gärna tänka ut. Jo, men jag tror att jag har rätt bra koll på typ alla de här faktiskt. Ska vi se. William, var de här lättare? Shit, vilken klubb tillhör han? Det är ju Premier League i alla fall. Yes. Det är något riktigt, riktigt brunka gäng. Ja, jag får tänka på den då. Nummer 2 då. Den missade jag. Intressant, första gången två bröder som samtidigt fick Ultimate Scream. Vad är deras efternamn? Och nämn en till spelare på samma nation som fick ett Ultimate Scream-kort. Jo, men den hoppas jag att jag kan. Någon från samma nation. Shit. Hälften av tiden har gått. Och trean kan jag, så att då är det... Varför står det helt still? Shit. Aj, jag får ju tokvang så här. 20 sekunder, det ska vara uppskrivet också. Du får gärna visa för kameran. Ja, ja, alltså det är... Jag vet inte om William gjorde det någon gång. Ska vi se. Jag har ju helt fel på klubb här. 10 sekunder. Du ser till. Jag kan visa lite. Visa nu. Titta om du ser så bra. Amen. Ja, men då går vi in då. Fråga 1. Vem var den rumänska jätten? Costil Pantelimon. Osäker på förnamn där. Det är Pantelimon, det är helt rätt. Och vilken klubb spelar han? Och där står det helt slint i huvudet på mig. Jag vet att jag har fel nu, för han låg inte ens i Premier League. Men Sunderland svarar jag och det är fel. Vad vet du det, William? Nej.
Det är Watford. Ja, det är det, ja. Oh, pinsamt. FIFA 18 då. Vad heter bröderna? De heter Lars och Sven Bender. Mm, det stämmer. Och vem var den spelaren från samma nation som fick ett scrimmage? Och här står det helt still, men jag säger Serge Gnabry. Det var Mesut Özil som fick en på FIFA 18. Just det, ja. Så 2 poäng hittills av 4 möjliga. Ja. Och den sista frågan då, vilken klubb kom Marco Verratti ifrån och vem var tränare? Jag för mig att han spelade ihop med Lorenzo Insigne och vad heter anfallaren som spelar i Lazio. Nu står det helt still för mig. För de slog ju alla möjliga målrekord. Den här tränaren hade ju lite speciellt sätt att spela på. Den bland annat startade med, vid avspark hade alla spelare vid mittlinjen så att alla skulle springa rakt fram på en långboll. Och han hette Zdenek Zeman och han var tränare för Pescara. Pescara, det jag sökte var tränaren i PSG. Tränaren i PSG, oj förlåt, vilken tid? Ja, när Verratti anslöt. När Verratti anslöt du får det snabbt. Laurent Blanc. Nej, det är ju Pescara, men det var Ancelotti som tränade PSG. Okay. När Verratti anslöt. Jag ber om ursäkt om du missförstod frågan. Nej, det är jag som var så jävla nöjd. För det här, den här kan jag. Så jag läste inte ens frågan, för jag älskar Zdenek Zeman. Jag ser man väldigt mycket. Ja, okej. Okay. Ja. Härligt. 3-1 då till Jimmy efter uppvärmning. Det stod ju faktiskt 3-1 senast också, har jag för mig. Men då till Adam, tror jag, som tog frågan från Frolle. Oavsett vad, vi hoppar in i Mr. X. Hur känner ni för det? Du kollar mycket på spåret, Jimmy, vet jag. Ja, nej men det... Ja, det här ska bli nice. Det här ser jag fram emot. Det här är nästan, får säga, mitt favoritmoment. Vinner jag inte detta, då är jag inte värdig att... Ja, jag vet inte. Det är oförtjänt. Mitt liv. Hur känner du då, William? Nej, men jag tycker det är ett kul inslag, så jag ser fram emot det. Lite mer ödmjuk approach. Ja, jag tog ju bara en poäng i första. Så. Det är svårt att gå ut och vara kaxig efter en utav 6, eller hur? Ja. Ja, men härligt, härligt kul. Vi ska hoppa in i Mr. X, som är, vi kommer söka en fotbollsspelare, och som har varit med på FIFA då i alla år såklart. Och han, och då kommer jag läsa upp lite fakta. Och jag kommer ge ut mer och mer fakta, men desto tidigare man tar den här, desto mer poäng får man. Och det är bara en som kan få poäng på samma poäng, så att säga. Yes. Ni skriker ut ett namn när ni tror att ni har svaret, så måste ni skriva upp svaret och visa för skärmen, så att jag ser att ni inte fuskar. Och sen hoppar jag vidare. Okej? Okay? Ja. Yes. Då börjar vi då. Mr. X. Denna spelare började sin seniorkarriär i Norge och har flyttat runt en hel del under sin karriär. Han har bland annat representerat klubbar i Kina, England och Turkiet. Intressant nog har han gjort lika många mål för landslaget som i sina klubblag tillsammans. Jimmy. Mm-hmm. Han tar den på 10, alltså det är lite vågat. Jag känner dig. Då ska jag bara skriva ner det här så hoppas jag att det syns. Sådär. Vi kanske kan få den första 10 i El Tornado då. Ja, det hoppas jag. Hur känner du där, William? Tror du att han har den? Jag är väldigt imponerad om han har den, för jag har ingen aning. Ja, men då hoppar vi vidare på 8 poäng då. Det är bara du, William, kvar då. Så att, det är bara att säga till när du vill stanna. Det var framförallt i U20-VM som han slog igenom, där han i sin trekvartista-roll valdes till turneringens näst bästa spelare efter Lionel Messi. Finalen slutade med 2-1 i då just Messi satt 2 straffar efter att Kun Agüero fallit i straffområdet. Prestationen var tillräcklig för Manchester United att bli intresserade och de lyckas få spelaren att skriva på under samma sommar. Ja. Jimmy, känner du dig mer säker nu? Mm. Du känner att du är gjort bort det kanske? Shit alltså, nej. Det blir ju, ja. Nej men jo, jag tror jag har rätt. Ja, du tror att du är rätt. Ja. William, hur känner du? Jag börjar få mina aningar i alla fall. Mm. Då fortsätter jag då. 6 poäng. Transfern skulle dock bli långvarig och omtvistad. Det blev aldrig någon Manchester United utan istället Mourinho Chelsea. Där konkurrensen var stenhård med spelare som Lampard, Ballack, Essien och Makelele att tampas med. Det blev dock aldrig något VM 2006, men nationen kvalificerade sig för VM 2010. De åkte dock ut tidigt, vilket ledde till att presidenten i landet avskaffade fotbollslandslaget i 2 år. Det hävdes dock snabbt och de gick till åttondelsfinalen under VM 2014. Mm. Hur känner ni, boys? Jag tror jag har rätt.
Oj. Ja. Mm. 4 poäng då. Han lyckades vinna allt som kan vinna med Chelsea, men när Antonio Conte kom fick det vara nog. Han hamnade sen i Kina. Han återvände dock till England 2 år senare för en kortare session i Middlesbrough innan han gick vidare till sin nuvarande klubb Trabzonspor. Det kan tyckas märkvärdigt att en nigerian började sin seniorkarriär i Oslo, men han kan mycket väl göra och korta sällskap som ikon William. När han väljer att lägga skorna på hyllan. Okej, okay, då får du skriva ner och visa för kameran. För tittarna så kommer jag även läsa upp 2 poäng. Såklart. Fan, den här skulle jag ta. Mm, 4 poäng där. Då läser jag, har du visat det? Ja. 2 poäng, det vi, många minns honom främst i Champions League-finalen 2012 där han totalt stängde mittfältet i de mest dramatiska finaler vi har sett. Många mål blev dock inte, utan endast ett i Chelsea, trots att han var en offensiv mittfältare i grunden. Trippelnamnet kan vara svårt att hålla koll på då alla lägger namnen i olika ordningar, och det är såklart Jimmy. John Obi Mikkel. Är det det du har skrivit på 10 poäng? Det är det. Herregud alltså. Det är väldigt imponerande faktiskt. Vad var du tog det på? Norge? Det är det som är det, ja, det är det som är roliga. För jag hade inte tagit typ 8 eller 6 poäng, utan det var just detaljen från Norge. Sen sa du i för sig inte England först, och då blev jag lite så här. Hmm. Jag vill minnas att han gjorde något år i Kina, och sen vet jag att han sprang kvar i Trabzonspor. Han spelade där i alla fall. Ja, det vad jag har googlat till mig i alla fall. Och jag vet just det, när han spelade sina sista år i Chelsea, så tänkte man på hur sjukt det är att han börjar sin karriär i Norge liksom. Så att för mig är det, när man tänker norsk spelare, det är han eller typ Alexander Sørloth eller Martin Ødegaard liksom. Och då tänker jag att du älskar Chelsea, så givetvis är det John Obi Mikkel. Mm. William, vad tog du ur på? Jag hade ju koll på U20-VM där med Messi och grejer. Och sen... Ja. Chelsea, och så jag kommer inte ihåg vad du sa, men någonting på 4 poäng så fastställde det i alla fall, mm, att det var han. Middlesbrough kanske? Ja, det kan det ha varit. Jag försökte ju faktiskt lura er lite, det är kul att så här komma fram efter. Jag försökte ju lura er lite, första 10 var ju clean med Norge, men det är ändå så här, alltså chansar du där och tar den, då ska du ha 10 poäng på den tycker jag. Turneringens näst bästa spelare, han var en trekvartist, han var alltså en offensiv mittfältare när han var ung, John Obi Mikkel. Mm. Och så vill jag ju få er lite att tro att han var argentinare, att han valde sin näst bästa spelare. Finalen slutade ju med 2-1. Mm. Jag sa inte mot vilka de spelade och sånt där. Sen försökte jag få in er att tro att han hade gått till Man United. Ja, den var fan äcklig. Det är riktigt äcklig var den. Det är rätt intressant för er som inte kan den historien. Så skrev han ju faktiskt på för Man United, men eftersom att hans agent inte var närvarande, så ångrade han sig när Chelsea kom sen. Så Chelsea började köpa loss honom från Man United. Så att han har ju tekniskt sett tillhört Man United, men han har aldrig varit med och spelat eller varit registrerad. Men han har skrivit på ett kontrakt för Man United, men Chelsea snodde honom från Lynn istället. Mm, det är kul, eller hur? Ja, nej, men det var kul. Det var bra frågor. 10 poäng på Jimmy och 4 då. Så att vi har väl totalt, jag ska tänka, det är väl 13-5 om jag har rätt. Ja. Mm, 13-5, härligt. Då ska vi hoppa in i väggspel. Och väggspel kommer att gå till så att vi kommer att ha en kategori. Det kan vara så att jag säger så här: forward i FIFA 20, och så säger du Falcao, och den andra säger Aguero. Och sen fortsätter det där tills att någon inte kommer på några fler. Och om man upprepar någon som tidigare har sagts, så förlorar man. Och om det tar för lång tid så förlorar man också såklart. Förstår ni? Ja. Ja. Okej, okay. Och dagens tema för väggspel kommer att vara vänsterbackar med mer än 91 i pace. Så ni kommer få 30 sekunder på er att skriva ner några som ni kommer på. Snackar vi vanliga guldkort nu eller specialkort också? Nej, nej, alltså det är okej om ni säger så här. Säg att säg att du har Messi och han då får över 91. Men då får du säga Messi liksom. Det är helt okej. Ni behöver inte säga vilken version eller sånt där. Men ni får inte använda samma spelare 2 gånger. Men du sa alltså vänsterbackar som har över 91 i pace på något av sina kort. Ja, men det måste, själva kortet måste vara vänsterback. Aha, okej, okay, ja, yes. Mm. Så Messi där skulle inte gå ner som vänsterback till exempel. Okej, okay, men då är jag med. Den är inte enkel faktiskt, jag har ju hela listan framför mig. Ja. Och den är tuff faktiskt. Sjukt man skulle random säga, Adam fråga. Adam lyckades ju inte ens med en enda förra gången när jag såg 94 ratade spelare, va? Nej. Men då hoppar vi in då. Jag tycker att vi börjar med Jimmy eftersom du leder. Ja. Mm. Då säger jag Juri Berchiche, Team of the Season. Ja, men det stämmer. Jordi Alba. Jordi Alba stämmer.
Då säger jag Alex Telles, Timothy Sissa. Jo, men då. Ja. Tagliafico, Timothy Sissa. Tagliafico. Ja, det stämmer. Då säger jag Theo Hernandez. Stämmer. Van Aanholt. Stämmer. Jaha. Nico Schultz, vad heter det? Winter Refresh. Stämmer. Robertson, Timothy Sissa. Stämmer. Fan. Shit. Då säger jag Roberto Carlos. Stämmer. Aj då. Nu börjar det bli svårare, gubbar. Ja. Tre poäng i det här var. Ricardo Pereira, shapeshifter. Stämmer. Va? Har han 91 i pace? Han har 92. Shit. Grimaldo. Grimaldo, Grimaldo, Grimaldo. Ja, stämmer. Mm. Jag chansar att Hult, Niklas Hult har ett vänsterbackkort. Nej, han har 84 i pace, Niklas, ja. Hult. Så att den här rundan går till Jimmy. Det finns dock en svensk back som har över 91, och det är Rasmus Lindqvist. Ja, just det, ja. I övrigt så glömde ni till exempel Ferland Mendy. Oj, ni glömde, just det. Ni glömde Nelson Semedo, Kieran Tierney, Hakimi sa ingen av er, Angelino, Angelinho. Angelinho, Renan Lodi, Fabio Renato Dalbert. Sanchez som inte 91, va? Nej. Nej. Albert Rosillon. Ja, det var några av dem som fanns kvar, så att det var inte så att det inte fanns några. Men det var ändå bra runda, så vi tog totalt 11 stycken, tror jag. Ja, men jag tycker ni båda gjorde en ganska godkänd insats. Så, men nu, William, nu behöver du börja ta lite poäng. Ja, det behöver jag verkligen. Och för det står 16-5 nu till Jimmy. Men vi har cirka 22 poäng att spela om fortfarande. Så att det finns fortfarande stor chans att du kan vända det här, William. Och vi kommer då hoppa in på först på bollen, som där kommer läsa upp en fråga. Ni skriker ut ett namn när ni tror er kunna svaret. Okay. Lite svårare än så. Eller? Och skriker ni ut ett namn, så kommer jag sluta läsa frågan. Okej? Okay? Ja. Mm. Och svarar man fel så går frågan över, såklart. Yes. Okej, okay, nu börjar vi. Kevin De Bruyne är spelets högst ratade spelare med sitt team och seasonkort. Det har dock inte varit en spikrak väg för honom till toppfotbollen. Från vilken belgisk klubb anslöt han till Chelsea? Jag vill... Ingen som kan den? Nej, jag vill ju chansa, men nej. Det är ingen minus. Vill jag? Ja. Låkeren, tror jag de heter. Nej. Nej. Då får jag chansa utan att offra poäng, va? Ja, ja, men nu inga minuspoäng. Aha, okej. Sulte Vargem. Nej, det är Genk. Ja, det var någon av de två. Ja. Yes. Ja, ja. Så inga poäng utdelade där då. Okej, nästa fråga. Vem är den högst ratade allsvenska spelaren i FIFA 20? William. Granqvist. Det stämmer. Så en poäng till William där. Då fortsätter vi lite på Granqvist-spåret då. Granqvist har blivit en av de mest hyllade backarna i landslaget under de senaste åren, inte minst på tanke på hans insatser under VM 2018, där vi åkte ut mot England. Vilken engelsk klubb har Granqvist representerat? Jimmy, Wigan. Ja, det stämmer, det är Wigan. Så en poäng till Jimmy där. Groningen är också en av de klubbar Granqvist har representerat, men även om den holländska ligan möjligtvis har tappat status de senaste åren, så finns det en hel del användbara FIFA-kort i den här ligan. Vem har det högst ratade kortet i Eredivisie i år? Jimmy. William var först på den. Quincy Proms. Det är fel. Hakim Ziyech. Det stämmer. Proms är 95 och Ziyech 96 faktiskt. Oh shit, jag tänkte bara guldkort igen. Okej, okay, bra. Ja, okay. Nej. Okej, okay, då fortsätter vi då. Liga SBC är alla traders dröm, och man kan tjäna mycket coins om man packar rätt spelare. La Liga är en sån liga med många silver som går för flera tusen coins. Om man istället vill göra sitt lag bättre genom SBC, så finns det ett mycket intressant spelare från La Liga i Foot Birthday Promo. Vem är det? William. Eden Hazard. Nej. Han är inte en SBC. Jaha. Du sa intressant Foot Birthday-spelare från La Liga. Ja,
som är en SBC? Som är en SBC? Ja, det var ju frågan. Alltså, om man istället gör sitt lag bättre genom SBCs så finns det ett mycket intressant spelare från La Liga i Football Pro. Shit alltså. Rodrigo. Det är Rodrigo faktiskt. Det är Rodrigo. Hans anfallskort där. Har du några åsikter kring det, William? Nej, jag tänkte inte. Jag hörde bara för birthday, La Liga. Jag reagerade på något helt annat. Jag var också inne så här, Mendy. Men det var ju inte för birthday, det var ju Footmas. Men vi fortsätter på för birthday-spåret då. Det är en promo som många gillar i år. Kylian Mbappé var ju någon som fick ett fullt birthday-kort som många hyllar. Kanske mer än hans Team of the Season, eller hur? Eftersom det är mer värd. Under vilket FIFA fick Mbappé sitt första Team of the Season? Jimmy. Måste varit FIFA 18. Det är FIFA 17 som han fick ett 91-ratat kort, om jag inte minns fel, med 3-star skillmus. Det är så pass. Ja, han hade ett SBC-kort där. Det var Monaco-säsongen va? När de var bra på hösten där. Ja just det, ja, de stod väl ut Arsenal Champions League grejen. Kanske var året innan i och för sig, jag kommer inte ihåg. Nej, men det var den hösten, eller våren menar jag såklart. De var så bra. Ja, för det var ju då Fabinho gick till Liverpool och Mendy gick till City och, ja, jag tror det var det året, jag är osäker. Nu gav vi bort svaret, kommer jag på. Jag ber om ursäkt för det, William. Ja, det är ingen fara. Ja, vi hoppar i det nästa fråga. Mbappé kom, som ni kanske vet, från Monaco till PSG, som vi sa. Och dagens Monaco ser lite annorlunda ut. Vem är den högst ratade försvararen i Monaco? William. Glick. Det stämmer, det är Glick. Den trodde jag du skulle vara snabbare på, Jimmy. Ja, men jag fick för mig att de hade någon back som hade högre än honom. Typ Naldo eller något. Men nej, Glick är nog högst ratad. Ja. Det är faktiskt intressant att du nämnde just Naldo. Hans brasilianska mittbackskollega är svår att missa då han är nästan 2 meter lång. Nämn 2 tyska klubbar Naldo har spelat i. William. Wolfsburg och Schalke. Stämmer. Han spelade även i Werder Bremen. Så att, poäng där till William. Snyggt. Jag tror ändå att ni har tagit ungefär lika många, så att du behöver göra en riktigt bra gegen här. Men vi har 4 frågor kvar i den här. Först på bollen. FIFA-spelens coverstars har alltid varit en stor grej, och under spelets början var det mest engelska spelare som frontade framsidan på plastfodralen. FIFA 03 gjorde man helt annorlunda och frontade ingen engelsman alls. Nämn en av de 3 spelarna som William frontades. Ja. Henry. Fel. FIFA 03. Det känns som att jag är lite fel ute, men Edgar Davids. Det stämmer. Det var Ryan Giggs, Davids och Roberto Carlos som frontade. Vad gjorde att du trodde Henry? Han kom väl något spel senare va? Ja, jag för mig att jag hade något gammalt FIFA när jag var liten med Henry, Carlos och David. Men jag blandade säkert ihop. Vi hoppar vidare i alla fall. Det är alltid känsligt om vem som ska hamna på omslaget i FIFA. Vem har varit coverstar till FIFA-spelen flest gånger? William. Ja. Rooney. Rooney, 7 gånger har han varit det. Snyggt, mycket snyggt. Det var ju Ronaldinho och Rooney där bara ett tag. Kommer du ihåg det? Just det. Och med tanke på Rune, han har ju inte riktigt avslutat sin karriär, men om vi återgår till Davids, som inte har ett ikonkort, kan många, och det kan man ju tycka är lite märkligt. Kanske motargumentet att Holland har tillräckligt många ikoner redan. Hur många holländska ikoner finns det på FIFA 20? Jimmy. 6. Fel. 11. 11 är rätt. den är helt sjuk att du tar den. Ja, det är sjukt. Om man tar bort Van Basten då, så är det 10. Men du får, ja, både 10 och 11 hade jag ett rätt på. Det är riktigt, riktigt snyggt faktiskt. Emi, där gjorde du bra. Shit, ja, nu tänker jag, det är lite fler än 6. Jag trodde jag tog i för många, men det är ju för fan bara 6 anfallare som holländska typ. Ja, men precis. Jag hoppar in till den sista frågan då. De 3 senaste åren har handlat om top tier spelare, men nu till bottenskrapet. Och förmodligen spelare som ni har på bänken när ni vill sänka er rating lite. Vilken är den lägsta ratingen en spelare kan ha på FUT i år? Jimmy. Ja. 48. Stämmer. Det stämmer, Jimmy. Mycket snyggt gjort. Bra jobbat. Ja. Och där avslutar vi först på bollen. Hur känner du dig, William? Ja, jag steppade väl upp lite. Jag tog inte så många poäng som jag hoppas, men jag gjorde inte bort mig i alla fall. Ja, det är ganska svåra frågor ändå. Ja, men det är det. Du tog ändå Naldo-frågan där. Det var snyggt. Du är din favoritspelare kanske?
Nej, absolut inte. Men... jag kommer ihåg på FIFA 16 när man kunde dra in de här jävla sjuka frisparkarna med Naldo. Han hade ju 99 frisparkar och skottkraft. Ja. Det var tidigare det, Jimmy. Ja, jo, det försökte du alltid få mig, vet jag. Så att, kommer jag aldrig glömma. Mm, det är fint. Vi ska då hoppa in i gegenpressen. Okej, då ska vi hoppa in i gegenpressen. Och då har jag en presentation som jag ska dela med er. Okej, vi kan ju börja med William. Så Jimmy, du kan hoppa ur samtalet. Och så delar jag skärmen till William. Yes. Okej, William. Hur känner du för just gegenpressen då? Jag kollade ju förra veckan. Det kändes som att jag hade bra koll på dem. Så det känns bra ändå. Mm. Ja, men vi testar att köra då. Du kommer ha en minut på dig att köra igenom 10 stycken. Så du har ju ändå tid på dig att tänka. Mm. Eller? Så vi börjar nu. Iborra. Vallejo. Diaby. Pass. Pass så länge. Viska. Wagner. Kalou. Pope. Crespo. Ja, det var ju Borra då som du syftade på. Sen var det ju Vallejo som du var inne på. Här var det ju Diaby. Jag var lite förvånad att du tog den ändå. Ja, mycket skitpax. Därför jag känner igen. Ja, det är ju grymt. Och sen hade vi Christian Vieri. Ja. Som italienska anfallaren. Och sen hade vi Gabriel. Ett riktigt, riktigt fint kort måste jag säga. Jag vet inte, jag har sett det där kortet alltså. Mm. Och sen har vi då Vizca som du sa. Och Undav på den här. Du sa Wagner. Nej, den var tuff den här. Den här förväntade jag inte mig att någon av er skulle ta. Nej. Och sen Kalora, precis som du sa. Pope hade du rätt i. Och sen Crespo också såklart. Men du tog, ska vi tänka, du tog inte den. Du tog inte den. Du tog 7 poäng ändå. Det är väl ändå rätt bra. Ja, helt okej. Då ska vi ta in Jimmy igen då. Då kör vi då, Jimmy. Är du redo? Jajamän, tok redo jag. William gjorde jävligt bra på det här måste jag faktiskt säga. Ja, det är så pass. Men jag har 60 sekunder på mig. Jag ska bara skrika ut vem jag vill. Vem jag tror det är. Så jag gör sådär, jag delar nu. Då ska jag bara få upp det i elskärmen så jag ser också. Sådär. Du borde se en stor vit skärm nu. Ja, du ser en jättestor vit skärm. Ja, men härligt. Då sätter jag igång tiden nu och så kör vi. Det är 10 stycken, okej? Okay? Yes. Bruno. Jesus Vallejo. Satan, vad heter han? Mané. Oh shit, vad rostig jag är alltså. Vem kan det här vara? Finns länge strikers från Italien. Bra fysik. Inzaghi. Vad heter han nu igen då? 20 sekunder. Thiago någonting. Edin Visca. Pass. Salomon Kalou. Det där är Nick Pope. Och det där är Crespo. Bra Jimmy, då kan vi gå igenom de rätta svaren då. Som du precis på tiden klarar. Vi kan börja med den första. Som är Iborra. Och inte Bruno. Fan. Och sen så har vi då Vallejo. Den hade du rätt på eller? Ja. Dyr som fan, 12 000 kostar han just nu. Oj, ja. Sjukt. Och sen hade vi Diaby. Åh, just det. Åh, shit. Och sen hade vi Christian Vieri. Så glad. Ja, nu när du säger det, ja, ja. Gabriel hade vi här. Och sen hade vi Vizca som du sa. Och nu kommer den här tyska spelaren. Ingen jävla aning om det är. Nej, det William visste faktiskt inte heller. Utan han sa Wagner bara i panik. Ja. Men jag tror att du fick. Ska tänka hur många fel du hade. Du hade fel på den där, du hade fel på den. Ja, det är 3 rätt tror jag. Den, 4, 5. Du hade 5 rätt, 8 av 10. Ja. Och då ska vi summera poängen här då. Jag har inte totalen här, men jag vet ju att Jimmy har vunnit det här ganska överlägset. Hur tyckte ni kändes det var? Det blev faktiskt, William slog dock Jimmy i den sista. William tog 7 poäng och Jimmy bara 5. Ja, det är tråkigt att jag inte kunde leverera även i slutet här. Men jag gjorde en bra rush i mitten av matchen här. Skönt för mig att jag kunde vinna något också faktiskt.
Ja, men du gick in väldigt självsäker ändå, William. Vad hände? Jag tänkte bara försöka få Jimmy i balans, men det funkar uppenbarligen inte. Mm. Nej, det är tufft, men bra match ändå måste jag säga. Och Jimmy, du blir nog en tuff motståndare för vem det nu är i framtiden när vi kanske bjuder in dig ytterligare en gång. Ja, det är ju mig man kommer liksom tänka, okej, men om jag vinner min match, men kan jag slå Jimmys poäng? Mm. Nej, ja, det kommer oslagbart hela säsongen alltså. Mm, det är möjligt, men det är väl din svaga gegen ändå, får man säga. 5 poäng på gegen. Ja, men alltså, jag sa ju det, du har ju riggat det här bara för att göra mig förbannad. Det var ju så uppenbart. Men fan, det är undav liksom. Men du tog 10 poäng på Jonas och Mikael. Ja. Den får vi ta med. Ja, det är nice. Det är nice. Den första, och sen fint i väggspel också. Men jag får tacka er för att ni kom, grabbar. Bra match. Ja, tack själv. Tack, tack. Och jag får tacka er för er som ni som har tittat. Glöm som sagt inte att gärna posta era resultat nere i beskrivningen. Så får ni gärna kika in nästa vecka. Och glöm som sagt inte att subscriba, så syns vi. Ha det så bra. Ciao.